Vad ska vi göra med det blanka gevär? Med det blanka gevär, med det blanka gevär. Jo, den ska vi skjuta, jo, den ska vi skjuta. Jo, den ska vi skjuta små fåglarna med. Vad ska vi göra med de fåglarna då? Med de fåglarna då, med de fåglarna då. Jo, dem ska vi plocka, jo, dem ska vi plocka. Jo, dem ska vi plocka vackra fjädrar på. Vad ska vi göra med de fjädrarna då? Med de fjädrarna då, med de fjädrarna då. Jo, dem ska vi stoppa, jo, dem ska vi stoppa. Jo, dem ska vi stoppa mjuka bolstrar utå. Vad ska vi göra med de bolstrarna då? Med de bolstrarna då, med de bolstrarna då. Jo, dem ska vi lägga, jo, dem ska vi lägga. Jo, dem ska vi lägga vackra flickor på. Vad ska vi göra med de flickorna då? Med de flickorna då, med de flickorna då. Jo, dem ska vi göra, jo, dem ska vi göra. Jo, dem ska vi göra raska pojkar på. Vad ska vi göra med de pojkarna då? Med de pojkarna då, med de pojkarna då. Jo, dem ska vi skicka, jo, dem ska vi skicka. Jo, dem ska vi skicka ut till Frösundavik. Vad ska de göra upp på Frösundavik? Upp på Frösundavik, upp på Frösundavik. Jo, där ska de mixera i skit och i lera. Ja, det ska de göra upp på Frösundavik.